Match mot ditt forna lag och gamla lagkamrater, har man någon fördel av det? Fördel? Ja, det är klart man har. Man känner ju spelarna på ett annat sätt än vad kanske resten vet. Men det är också, de spelar säkert på ett annat sätt än vad de har gjort tidigare. Det är nya tränare, nya organisation. Så att, men det är klart man har fördel av att känna till lite om varje spelare. Rent personligt så är det inte roligare att slå gamla lagkamrater? Jo, det är klart det. Så det ska bli kul. Du spelade högerback i förra matchen på hemmaplan mot Malmö och det gick väl ganska bra. Är det den positionen du kommer få hålla till på nu? Ja, det får vi se. Det är upp till ledarstaben och vad de anser och vad de tycker. Men det har varit kul, det har varit lärorikt att få vara där. Så vi får se vad det blir för position framöver. Var tanken där att du skulle kunna hänga med mera upp på högerkanten så vi skulle kunna få mer ett högre tryck och kanske slå inlägg och kanske fylla på? Det tror jag absolut, det finns en tanke bakom. Mina främsta kvaliteter ligger ju offensivt, men så de kan jag nog ha nytta av bra som ytterback då och kan följa med upp. Så. Vår vänsterback är ju hittills den mest målfarliga vi har i laget i serien. Jessica, hon är målfarlig. Så att du är kanske minst lika målfarlig, så vi förväntar oss ett par strutar imorgon kanske då i det förhoppningsvis fina vädret även då. Jag hoppas på det.